Zombie apocalypse. Boom! What's up? Tjena, tjena, läget, hey. Baby, come down. Come down. Tjena. Annat shit han är i ryggen, sträckningen och sånt där. Låtsas vi som det är, så det inte är något allvarligt. Men skitsamma, vi ska inte böla. Men det var därför. Så det var inte fat noises, utan det var mer typ pain noises. Jag hoppas att det här blir okej. Det känns, alltså skit, det blir som det blir. Det blir som det blir. Det blir som det blir, mina vänner. Kanske ska vi ta upp det lite. Jag vet inte, jag ser inte. Skitsamma, vi klirar inte, vi kör. Klöda inte! Bam! Tjena! Välkomna till ännu en Stampetesta för kompaniet här. För var är vi? Vi är på jobbet. Så denna video är i samarbete med Malmö Teknikkompani aktiebolag. Företaget där du köper dina tillbehör till vad du vill. Och har vi inte det så beställer du det. Eller så har du av det så beställer vi det vad du behöver. Så. Anyway, and we're sponsored by Mr. Poo. Gammal är du, Stampe? F.U. Så gammal är jag. Gammal är din mamma. Sorry. Alltså, tramsenbyxa. Men det är så som mamma alltså. Han är bara lycklig. Eller så är det så att jag är diagnosad sönder. Jag kom över ett gäng av de nya Loka. Eller alla tror jag. Jag tror det är tre nya smaker. Så jag har redan testat karamellpäron. Och detta är då lime split. Jag vet inte vad det betyder. Vad lime split är för någonting. En del av lime känns rätt ologiskt. Men å andra sidan ska man alltid vara så flashy i sina namn. Så ska jag säga det. Kan du inte bara kalla vad det är för någonting. Smaka lime. Så vi smakar. Knäck och smaka. Ska vi hälla upp idag? Jag får se. Kanske jag går inte ett glas. Kanske inte. För det är ju ändå så här jag tror man kommer mest dricka den liksom. Ooh. Wow, vilken god doft. Den luktar, vad heter det? De här karamellerna. Ooh, vad är de heter? Jag måste ta en flagg. Den här var god. Wow. Och jag är ingen så... Alltså jag sa det helt förrän. Alltså jag måste filma med vätska. Vatten alltså. Dricker om nästan bara energidricken. Inte proffkopp. Och då kan man ju lägga... De var inte så dyra än 10. Visst, det är pengar. Men om man dricker en om dagen liksom. Det är ändå 3. Några dagar i alla fall. Wow. Å andra sidan så är det ingen av mina energidrickor. Förutom då... Stänga som jag brukar dricka som kostar under 10 spänn ändå. Jag kan köpa dem på liv, men de brukar inte dricka liv. Så om det händer någon gång då. Det säljs ju som monster och då får ingen av dem under 10. Så det är inte så att jag dricker en energidricka och denna. Utan då dricker jag denna här. Smaken. Jag ska bara stänga till. Sorry. För jag är på jobbet, så jag är inte själv. Smaken är... Alltså det är jättesvårt att förklara. Fusionen, alltså sammanblandningen av tillägget i vattnet, klockrent. Om ni har sett den förra jag testade Lokan så anser jag att de inte hade riktigt fixat den. Den här är klockrent. Men ni ser, den är lite så... Alltså typ... Lite tjockare vatten. Eller vad man ska förklara. Inte filkigt, utan mer tjockt. Den är väldigt fyllig. Den är väldigt fyllig i smaken. Och det är också schysst. Det är riktigt schysst liksom. Och det är inte drygt med att den är kolsyra. För jag tycker... Är det naturellt vatten som är kolsyra så tycker jag det bara blir... Det gillar jag inte alls. Då dricker jag hellre vatten utan kolsyra. Alltså inte, även om jag köper flaskvatten. Men är det smaksatt och så blir det liksom nästan som typ en riktigt bra läsk. Alltså den smakar inte lime. Den smakar typ tutti frutti.
Ja, den är lite åt tutti-frutti-hållet. Lite åt pigelin-hållet faktiskt. Men den är jättesmak. Den är alltså så här att den verkligen liksom. Det är riktig smak, om man ska säga så då. Om man ska förklara det. Det är riktig smak. Ja. Bara inte säga så mycket mer. Klockren. Denna här kan jag lätt tänka mig att köpa igen. Lätt. Jag kan lätt tänka mig att ha ett gäng sådana här stående i kylen. Man är lite varm. För det är oftast det lättdrickat. Och bara ta en sån här och hälla i sig liksom. Helt klockren. Jättegod. Jättegod, lättdrucken, fräsch. Men det är ju mycket av den här smaken. Det är mycket av den här. Alltså det är ju lime, jag skulle mer säga. Jag vet inte vad lime split som sagt betyder. Jag skulle säga att det är lite så tutti-frutti-hållet. Ja, den var väldigt trevlig. Jag trodde aldrig jag skulle recensera vatten. Men nu gör jag det. Med det sagt, hoppas du tyckte det var lika roligt som jag gjorde. Om inte så tyckte jag det var trevligt för mig själv. Med det sagt, jag hoppas att du har en fantastiskt fin när du nu kollar på den här. Ursäkta. Hoppas du sprider mycket kärlek. Hoppas att folk sprider mycket kärlek till dig. Om de inte gör det kanske du ska sprida lite mer kärlek så kanske mer kommer till dig. Ibland är det så. Ibland får man själv ta det första. Liksom. Med det sagt. Ni får gärna tumma upp videon, skriva en kommentar och givetvis prenumerera om ni inte prenumererar redan på kanalen. Och så bara rullar vi snart in i juni. Så rock'n'roll. Var rädd om er, ha det bäst. Sa vi. Puss! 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 Hoj, hoj! Hoj, hoj!